partied in so long, I want to go party. Vilken fantastisk spännande kväll det här har varit, och nu återstår väl bara en enda sak, eller hur Jakob? Vi ska ha en 200 meters final om en stund. Herrarna är inne och gör de sista finjusteringarna på banan samtidigt som de tre stavhoppsmedaljörerna har hållit på med alla möjliga hyss här inne. Ja, väldigt noggranna med viktningen här. Det finns ju ett speciellt sätt som man... Ja, Kendricks är ju i militären. Exakt. Och har faktiskt fått avbryta sina träningar ibland då för att han är någon form av reservofficer och rycka in och tjänstgöra någon månad eller två här och där. Tjusigt.